Och här har också Johanna Rapa. Hur så vill du lösa dysten det som dig tappade vi vad ett malen här mot ända nu? Ja, det var ett frustrerad vi uppli, vill jag säga. Som fann inte det så 3 minuterna att spela samman. Först vi alla på Laverio och där ringaste det bästa var att åka Malmö stå och illa väl. Men vi klarar inte att hjälpa henne. Det var det ringaste faktiskt. Så vi första så att Li spelar gott så är Malmö ganska inte så går men hur så för den var Malmö som gjorde allt det bästa allt som de kunde men vi klarar inte. Det var en öliga tjejlig början och kanske på båda hållägarna som nästan avgjort det kan man gott säga. Är det samtidigt? Ja, det passar och båda förna vet jag alltså finns det timeout eller Daniel tog en timeout och en vakna vi kallade han drömmer men det är då jag sätter fingren och kvättar inte jäkas. Men vi får inte köra i världen och alla på skolt om vi sluppa skott för nekve missättna i skott. Så Malmö chatten står i väl och vi spelade inte så mycket liv i det. Det är alltid men det är det som jag säger det är att manglar rutina. Det är att spela samman. Det är tungt liv och en mans övrig är gott men inte ett liv övrig. Och därför att komma att ta i rutinan kommer så ande. Men annars så är Hessen Destron han var öliga avgörande för tyckra vänner om att hålla det uppe. Och säkert öliga tjejl att det tappt igen nästan men vad är det framtida vänner så att igång? Ja, vi må bara säga att det är gåvart vi har ett gott liv, ett ungt gott liv som vanande för att göra om sig stötne och 2-3 år och ta det lite vid att det tog att bygga ett liv ett gott liv och det kommer inte bara att snippa fingrarna så tog må vi fortsätta vi arbeta och vara på det bästa. Ja, jag har hört att du har några atlanor eller du har några tankar om att färra och så vi handbollssamband om kanske att ja, kanske grejer kom från tanken om vad planen du har. Ja, det är inte jag hörst, det har alltid varit fyr, vi vill inte kaldre linon. Och nu huxar vi att det är bara tjejlig och i Sunset. Om att bia om en omsökning om att få VHF-liv värande och i Sunset. Jag tror att vi tar nämligen gott folk och för man måste få plats. Det har inte varit så lätt att vi har tappat kvandist vid 20 mål. Vi har spalt nekve gå det ganska men om det är möjligt att jag var Sunset-liv uppe i Bojarcha VHF alltså kommandor. Så skulle nog visa att det var det värsta att pröva att ta runda vid 8 liv i Sunset. Vad har det till vantande där röntnar som det kanske inte är ju är och så rot. Så ta skulle det nog inte bättre. Ja, så ju långt att de många spelare att det har finge Marshall Salit att ta avbild och i bilen värda bara allvera till de gamla men nu är det att tar huxa om att färra själva inte bara om att släppa så kött som möjligt av i bollen. Så jag var och jag hoppas att vi fortsätter att jobba och så klart att fortsätta. Tack för det Johanna Rapa.